allihopa och välkomna till våra nya... Jag tänkte att du skulle plocka upp det här. Okej. Välkomna till vår nya vlogg. Kanal. Precis. Vilket intro. Idag så ska vi åka till New York, vilket kommer vara sjukt spännande, för du har aldrig varit där. Jag har varit i LA innan och älskade LA och hon har sagt att New York är en av de bästa platserna hon har varit på. Favoritstäder, alltså jag har längtat att få visa New York. Förra gången jag var där så var jag där helt själv och det var helt underbart, men det var fortfarande ensam. Ja, det här kommer bli skitkul och jag hoppas att ni vill följa med på vår resa, så glöm inte att prenumerera. Nu måste vi ta och springa till planen. Snabba ryck. Nu är vi i LA och resan var jättelång, kändes som. 8 timmar, alltså man är helt slut. Eller vi ska bo i en lägenhet med en kompis lägenhet. Och vi ska möta honom. Så sköt det var framme. Ja, jag vet. Jag vill typ bara lägga mig där. Vi måste ju umgås med Sanji när vi kommer tillbaka. Det är min kompis som vi ska bo hos, som jag lärde känna när jag var i New York förra gången. Och nu har han erbjudit hans lägenhet så att vi ska få bo där i ett jättebra område, mitt på Manhattan. Så det vi ska göra nu är att vi ska åka in till stan, vi ska träffa Sanji, vi ska käka, sen dö. Okej, nu är vi här. Åh, vi är framme, det är helt sjukt alltså. Ja, alltså, det är så varmt här. Ja, men det är mulet just så man ser typ inte alla höga husen alltså. Men nu ska vi gå in här där vi ska bo och prata med the doorman. Are you the doorman? We're gonna meet up with my friend Sanjay, he lives here. Hey man, right? Yes! Konrad, vad duktig du är, tack dig. Hello. Yeah. Hi. Hi. Hello. Hi. Okej, jag tar. Tar du kameran då? Ja. Vad fan du ber, nej? Och lägenhet 8. Det finns inte 8 här. Jo, det. Nej, det finns bokstäver. Nej, men någonstans finns det 8. Nej, det är fjärde våningen. Jag tror du får gå ner igen. Jag tror det var L, typ. 4L. Man vill ju inte gärna gå in runt och trässa nyckeln eller låsen, liksom. Ja. Okej, nu har vi mött upp Emmas kompisar. Så att nu är vi på väg till en bar. Vi är jättetrötta. Men vi har skitkul. Vi är skitkul, de är astrevliga. Och vi ska försöka hålla, han ska ha sin fotbollsmatch imorgon. Så vi ska hålla honom vaken den natten, så sen somnar vi. God morgon. God morgon. Det här blir en dubbelvlogg, för vi somnade jättetidigt igår. Vi var helt slut när vi kom tillbaka. Flyga 8 timmar, även om vi inte bytte eller någonting. Alltså det tog på krafterna. Men nu så är det frukost som gäller. Precis. Och vi glömde också berätta att vi har ju en tjej här också. Som... En delad flickvän nästan, kan man ju säga. Ja, så det här var ju lite nytt och lite pinsamt att berätta. Alexa, can you say hi? Hi there. Nej, men det här är helt ärligt ett datasystem från Amazon, tror jag, som han använder. Så vi kan som be henne göra massa möjliga saker. Turn the lights on. Okej. Okay. Alltså, det är jävligt coolt. Man blir lite mindfuck. Alltså, igår när jag var så trött. Det är jättekul, alltså. Ja, nej. Jag älskar det här. Jag vill ha en lägenhet som jag säger. Alexa, what's the weather outside today? In New York, it's 51 degrees with cloudy skies. Today, you can look for rainy weather. With a high of 51 degrees and a low of 43 degrees. Alltså jag älskar det här, vi måste skaffa oss den här hemma. Alexa, do you love me? All you need is love. Hon har rätt där faktiskt. All you need is love. Okej, men nu ska vi gå. Ja, nu kör vi. Puss, puss. Alexa, hallway off. Okej. Nu har vi hittat ett lunchställe, eller jag har hittat det. Jag gick alltid hit och åt förra gången som jag var i New York, för det var som jag lärde känna det här stället. Och det är typ en stor food court kan man säga, med massa olika mat. Men så har de en jättegod buffé. Bestämmer du? Jag tog precis penne pasta, grillad kyckling och pesto. Well, I'll take a penne with grilled chicken. Ska det bli gott? Ja. Är du glad nu? Jag är jätteglad. Det här är en stället rekommenderar vi. Det heter Café R. Det står där uppe. Café R.
kollar på kaffe. Vi är dope. Och jag lutar mot att köpa den här. Jag tycker att hon ser kaxig ut den. Jag tycker det är kul. Den borde du köpa. Okay. Jag tycker att den är snygg. Men jag vill hitta någon åt dig. Alltså det finns hur många coola kepsar som helst här. Vi är meckat av kepsar. Så vad tycker ni? Passar vi in de nya kepsarna? Fast jag gillar att ha... Alltså jag, i för sig så är det typ ingen skillnad från den jag har. Men ni får ju ha den så här. Så är det skillnad. En har hittat en ny keps. Du vill ju att jag skulle ha en rosa keps. Det här är typ den enda rosa kepsen som finns på stället. Det här är typ 3 år. Okej, nu har jag hittat 2 kepsar. 2 stycken är så dope. Men de står liksom i olika skrivstil. Så hjälp oss. Vilken ska jag ha? Mer liksom straight. Eller ska jag ha? Här är lite mer... Swirly. Swirly. Ja, eller vad det är. Skriv i kommentarerna vilken ni tycker var bäst. För jag har ingen aning. Okej, så nu står vi på ett ställe som heter Herald Square i centrala Manhattan. Och alldeles bredvid oss är Empire State Building, som är en av världens högsta byggnader. Här uppe, precis. Det är ju inte jättefint väder, så därför vill vi inte åka upp dit där. Det blir en annan dag. Vi kommer absolut göra det innan vi åker härifrån, så vi är så himla nära. Men helt sjukt vad hög den här, alltså det är... Nu ska vi gå och köpa pizza för jag är dödhungrig. Och du har aldrig haft New York-pizza innan. Nej, och du sa att du ska gå in i någon sån hål i väggen. Ja, alltså New York är typ känt för att ha väldigt god pizza. Och det är inte de här vanliga standardamerikanska tjocka pizzorna, utan de är lite annorlunda. Italian pizza now? Of course. Yes. Right? That's just cheese and... The cheese, regular cheese. Yeah. Jalapeno? Pizza. Kollar du in i kameran eller kollar du på skärmen? Jag ska kolla in i kameran. För jag glömmer hela tiden. Ja, jag vet. Det är jävla lätt. Jag gjorde hela min senaste video på min kanal och håller bara i skärmen. Vi ska bli bättre på det, men ni får ge oss en invarning, invändning. Ja. Oh, jävlar. Vad crispy jag har. Så det är såhär jättegod såhär crispy botten. Men nu får ni i New York. Ja, ni måste testa pizza slice. Skål! Alltså jag har inte sett den sen jag var i Florida. Vad är det för någonting? Det finns typ som den här. Eller de heter typ bugles eller bugles eller någonting sådär. Och jag fick dem när jag bodde med Smurti i Florida. Och sen dess har jag inte sett. Jag hittade dem. Vadå, hon sa ju att det inte fanns. Jag vet, hon sa att det inte fanns, men det fanns. Hon hade ingen aning om att prata om. Det där finns ju visst i Sverige. Nej, jo, kanske det gör jag aldrig. Jag har letat överallt. Det där har jag ätit massa gånger i Sverige. Det är såna hattar. Men det kanske inte är just det här märket då. Nej, det är det säkert inte. Bugles, bugles. Men jag har ätit såna hattar har jag ätit. Okej. Jaha. Det är väl lite det handlar om vad du har ätit eller inte ätit. Nej, jag bara säger att jag är jätteglad att jag har hittat mina chips. Kan jag få vara glad för det? Ja, nej, jag bara säger att det finns i Sverige. Får du säga till det mig. Det finns inte i Sverige. Kanske inte bugle, sorry. Har ni sett sådana här i Sverige? Nej, men i alla fall de här har jag sett. Sen vet inte jag märker vem det är som har dem. Nej, men det är de här jag har. Jag tror till och med det finns typ Marabou-choklad med sådana i. Ja, men ew. Ja, jag bara, you say. Okej, men nej, men alltså, om ni har sett sådana här i Sverige så säg vart, för jag älskar de här nu. Tänk om jag köper de här och inte gillar dem. Jag är helt slut. Alltså fan, det här jätteläget. Alltså, vi kommer inte klara att vara uppe mycket längre, så att vi säger godnatt, tycker jag. Jag har haft en jättebra dag dock. Ja. Skitkul. Och fan, vi är klara med vår första vlogg på den här kanalen. Ja, den blev lite all over the place, men... Det är en vlogg och det är en start. Vi börjar på någonting jättebra för jag hoppas. Det är någonting. Det är någonting. Ja. Så att ifall ni gillar videon så kan ni ge oss en liten tumme upp. Och glöm inte att prenumerera så att ni får följa hela vår New York-resa. Och sen ska vi också till Los Angeles. Det får ni inte missa heller. Så att fan, jag hoppas ni får det bra. Puss, puss.